river bakom. Ja. Jag vet att de ligger och tycker om att köra här. Men alltså, det, även om du har bra tryck härifrån, så är väl, du har ingen direkt balans. Hänger du med? Visst, du kan stå och slå, men han, direkt när du slår eller någonting, hur båda händerna, han har precis bara på sidan. Visst, du kan följa med fint. Men om du är här, springer om du har inne. Får han först att rulla. Då är du redan med, eller om han försöker dra dig åt det hållet. Gå ditåt. Rulla ditåt. Så är du med där igen. Har du ingen fast punkt, då får du bara följa med. Men om det är som, om du kör på mig, kör på mig. Utan fasta punkter. Utan fötter. Eller... Ja, nu är det där på en gång. Ja. Eller hur? Då är ju position. Det är farligt. Men det är det som jag säger, det är bara för att tänka om när det är MMA. Det är... Om jag är här, då känner du själv. Visst, jag kan slå. Du kan skydda dig också samtidigt. Men lika väl kan vi komma en halvbar om någonting. Ja. Däremot, känner skillnaden. För du var det här. Okej, okay. Du har det här. Du var här bak. Här var du. Ja. Ja. För det första kan jag avvisa, jag kan hamra dig lite här. Men om du försöker sticka nu, rulla eller någonting. Hamrar du en dålig position istället. Om jag är här från början till. Då skulle du så fall in med knät. Om du kan komma in med knät, men annars ska du gå på sidan. Här. Stick. Eller hur? Ja. Jävla skillnad. Jag tycker inte om det där. Jag har sett det, jag måste köra det. Du har ju... Har ju kontroll. Nästa fall. Kom du inte komma in eller sätt dig ner mot sidan. Så. Ner mot sidan, där. Precis, så gör vi det här. Okej. Okay. Så att om jag sticker nu. Ja. Ditåt. Då lyfter du på det benet och stoppar in det benet på samma ställe här inne. Så att... Precis. Okej. Okay. Här är en helt annan femma. Tycker jag. Ja. Eller så kör du själv. Försök att sticka. Jag kommer att försöka föra efter dig. Mycket högre kontroll än att ligga bak. Ja, testa själv. Testa både och. Testa det du vill köra. Ja. Testa det du brukar köra. Ja. Så du brukar ha. Ja, det är skit. Ja. Det körs vi nog sen. Precis. Mm. Ja. Jävla skillnad. Skit att tänka slå först. Så du? Hör dig Thomas. Bättre är att slå för lite än att tappa position. Du är här. Nu börjar du. Vad är det du vill ha? Du har bara den här. Ja. Okej. Okay. Istället för in här. Han släpper inte in min. Det är inget problem.
Jag ser det, va? Ja. Han kan skylla sig så. Istället för så. Här. Visst, du kan slå mig. Men innan jag är uppblåst, samtidigt som du slår, kan du vandra upp med den hooken att han ska släppa. Hänger du med? Det här. Tyngden är tryckande. Tryck ner. Så att han inte ser om man väljer att rulla. Rulla åt det hållet. Så har du. Du kommer inte hänga med. Har du här, kolla. Bak. Har du trycket här? Och han sticker och han är tajt. Du får mig här. Så. Så. Så då. Trycket, min armhåla, ska trycka på mina...